kanske måste två. Ja, andra måste hoppa på tre. Alltså, ja, tre. Det var 30. Det var den där ena grunden. Du kommer fastna på filmen. Ljudupptagningen lite kring. Många tusen verkligen. Hej! Gustav Holmqvist, Gustav Holmqvist. Från Eskilstuna BJ-klubb. Du måste ge dig invägningen på en gång. Gustav Holmqvist. This is your first call. Vi får fem stycken. Ja, men det måste bara börja utgå från att jag har det. Vilma, vad är det? Det där är också en fika. Det är fyra kanter. En kvadrat är lika långa på varje sida. Rektangel är två långa, två korta. Och båda är fyrkanter. Båda är fyrkanter. Mattias Johansson, you have been disqualified. Båda är fyrkanter. Det är fortfarande en fyrkant. Är det en fyrkant? Har du en fyrkant? Båda har rätt. Kvadrat och rektangel är olika. Ja, men det är rektangel. Båda faller under samma kategori. Men det är rektangel. Det är en fyrkant på klubben, men inte fyrkant.